Hej och välkommen discgolfen till Nationella Touren 2021 deltävling 2 från Linköping. Med spel på Rydskogens discgolfbana. Det här är runda 3, back 9. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag heter Henrik Nordberg. Ja, slut. Nian här. Ska det ju avgöras? Det ska det avgöras, ja, precis. Och inför denna, eller dessa sista 9 hål, ser vi att Christian leder 27 under par. Ja. Tätt följt av Linus och Robin som båda är på 25 under par. Och Max har nu 4 kast upp till Linus och Robin och är 21 under par. Så hyfsat jämnt fortfarande. Visst är det där. Hål 10, 74 meter par 3. Ja, spelar sig lite grann nerför. Och sen är det ju det här smala lilla partiet att ta sig förbi mitt på hålet då. Ja. Ja, det är tajt. Och sen är det ju OB hyfsat långt höger, men det har vi sett exempel på att man kan gå om man kickar. Ja, Viktor Norrbacka hade ju otur där, ja, på runda 1 då, att faktiskt sprätta ut sin disk där. Men den OB är väl som ett skydd mot någon gångväg eller vad det nu är. Ja, men precis så är det. Ja, Linus har lite flyt där. Det är ju på någonting där precis i det här smala partiet. Men hans disk letar sig ändå helt okej framåt där. En putt? Det är en putt. Det är absolut. Robin? Mm. Det är också en väldigt duktig putterkastare. Och det är en riktig, vad heter det, nivåskillnad här också. Oj, oj, oj. Mitt i. Den satt mitt på där. Och här gäller det visa känsla. Jag tänker 74 meter är inte långt normalt. Och nej, nej. Det ser ut att vara en ganska rejäl nivåskillnad. Så att disken har ju lätt för att få flygtid. Men det, man ser ju, det är ju inte lätt att nej, det är ju jättesmart få fram den. Disken passerar. Alltså. Det är ju, här pratar vi någon hundradels grad mer eller mindre som disken är fel och näven. Och då sitter man i något av de där träna. Ja, precis. Så det är otroligt små marginaler. Max då. Den här ser väldigt bra ut. Oj, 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 oj. Det där är ett riktigt ace run. Så till men med ut och var hyfsat nära, ja. Och acea kan han ju. Det fick vi se på runda 2. Ja. Mm. Ja, det var riktigt snyggt. Ja, Robin lägger fram den där. Väldigt tjusigt. Mm. Någon som smäller i en disk där precis när Kristina på gång ska kasta. Ja, jag tror korgen till hål 17 ligger snett till vänster om honom uppåt. Just det. Typ. Ja, precis. Där såg vi de spelarna i bakgrunden där lite snabbt. Ja. Linus då? Ja. Det var inte så långt. Det var inte farligt långt det här. Ja, titta. Väldigt fin putt. Jaha, birdie på honom. Det här är Max. Läge för birdie också. Mm. Ribba in. Det var en klassisk ribba in dessutom. Och det lät ju så stumt där. Precis när han smäller i. Jag tror den där måste ju studsa ner i, ja, ut så att säga. Precis. Men den letar sig in där. Ja, det var häftigt faktiskt. Så vi Robin för paret. Mm. Ja, titta. Mm. Smäller in den disken på rätt sida också. Ja. Det var ingen weak side. Nej, där var inte. Det var pro side eller strong side om man såg in. Ja. Absolut. Ja. Jajamän. Christian såg lite missnöjd där. Ut där menar jag. Skakade på huvudet. Han hade gärna velat haft den här birdien. För nu är Linus bara ett kast efter honom här. Så att, han närmar sig. Och har Linus jagandes. Det är tufft för vem som helst faktiskt. Max, ja, exakt. Max Brigitnik tog också in ett kast. Absolut. 5 kast efter nu. Mm. Hål 11. 167 meter par 4. Ja. Här är det ju smalt och otroligt mycket träd. Och här handlar det om att ha sina placeringskast för att få med sig den här birdien då. Ja. Det känns som att man måste få disken en bit fram för att komma upp till den någorlunda öppna ytan. Ja, men så är det. Och vägen dit är inte speciellt bred. Hur smalt som helst. Men samtidigt går man lite för långt här på första kastet. Just, ja. Då ställer det också till det. Så att, Det svänger ju lätt höger om man ser den här
Ja, rakt fram här. Ja, så får den att tilta sådär. Titta så tjusigt. Den måste väl vara sweet spot ja, nästan. Ja, den måste vara där i kroken. Ja. Väldigt bra ut. Ja. Då såg vi alltså att Linus gick backhand med putter. Mm. Och här ser vi Max då kastar forehand med driver. Och får ett helt gäng meter extra jämfört med Linus då. På den där långa fejden in höger där på det slutet. Det såg inte ut att gå för långt heller utan ligga ganska bra mot korva. Sjukt bra ut det där. Mm, precis. Riktigt, riktigt bra kasta Max. Sen tror jag nog att Linus har en bra väg också fram. Men Max kast såg fantastiskt ut. Ja. Och Robin går för samma typ av kast som Max där. Men desto längre fram man kommer så blir ju lättare inspel. Ja, men absolut. Absolut. Ja, Robins hans tog ju stopp tidigt. Mm. Men sprätter ner åt rätt håll. Så har han lite tur där kan han ha en hyfsad väg fram. Mm. Christian då smeker förbi ett träd precis där. Inte helt fel. Nej. Lite kort kanske ja, då, precis. Men inte... Inte helt hopplöst, så är det absolut inte. Nej. Ja, Robin, här får han nog. Det är ganska knivigt läge, va? Ja, jag tror han måste väl höger han ska gå efter den där... Precis, ja. Så han lägger rejäl Anheuser här och tar stopp där, ja. Mm. Christian då. Går högt. Rullar nästan riktigt över den där högt. Lite grann i släppet där. Ja. Ser ut att ha ganska långt inspel in mot korgen. Mm. Om man får tro diskplaceringen. Ja. Ja, det funkar. Den letar sig fram fint den disken. Det kan man lugnt säga. Och här kastar Robin då sitt tredje kast. Och Max har fortfarande inte kastat sitt andra. Det säger en hel del om hur pass bra precis. Max kast faktiskt var. Ja. Men det här ser Robin ut göra väldigt bra. Lite otur på den där grenträffen där. Men precis. Det där är en putt som Robin kan... Innanför cirkeln i alla fall. Trixa i. Ja, absolut. Mm. Ja, forehand. Det vet vi att Max kan kasta. Oh ja, den är grym. Oj, det såg ut att vara hyfsat nära att gå i också. Det har varit häftigt att få till is. Det här hålet plockar Max ner i molekyler alltså. Mm-hmm. Det är total klinik här nu. Hur snyggt som helst. Ja, det visar riktig känsla där. Se om den räcker fram. Ja, då. Ja, hyfsat i alla fall. Lite kort kanske, men jag tror ju att det där är absolut ett avstånd som inte är några... Jätteproblem för Christian att hänga dit. Det här är ju måste för Robins par. Ja, det är det. Ja, visst. Ja, titta vilken fin putt. Mm-hmm. Otroligt snyggt. Nu puttar han med självförtroende. Ja, vad bra tryck i den. Ja, visst. Mm. Det här är Linus för birdie. Ja. Jajamän. Ja, han går riktigt bra alltså. Det gör han. Det var alltså hans femte birdie på raken faktiskt. Och där ser vi också att Max tappar i sin birdie. Ja, nu är här Linus birdie innebär ju nu att han är lika med Christian. Ja. Han är ju det och vi har 7 hål kvar att spela här. Så att, Det är bra, det är tajt, det är jämnt i alla fall, än så länge. Det gillar vi. Ja. Hål 12, 105 meter par 3. Ja, ett 105 meter långt rent heiserkast mot korg skulle jag säga att det här är. Yep. Det är väl någon fairway driver eller möjligen mid kanske som de här kastar härifrån för att få till den där linjen. Då. Vi ser att Linus kastar något ganska så spetsigt här. Det är en bra. Lite otur med någon rot som sätter stopp där. 7-8 meter. Ja,
max, något sånt där. Det är max som kastar nu. Det är lite ordlek här. 8 meter max förgittning, ja. Hur skulle det se ut? Ja, precis. Det har varit lite... kul att han dök upp, ja, mitt uppe i allting. Här ser vi hans kast. Den ser väldigt bra ut, den där. Mm. En aning vänster. Ja, trixar sig ut där. Ja. Mm. Jag är nog på någonting som trycker ut disken ytterligare lite grann där. Då. Men klart godkänt. Här har vi då Robin. Vi har den där bra höjd och bra driv framåt. Vi får en riktig sprätt ner, men den... ja, det är helt okej. Där är kroken av Linus disk. Med tanke på den reaktionen så tycker jag att disken placerar sig helt okej. Absolut. Christian går betydligt lägre. Han slår ut lite uppgivet med armarna, men... Det verkar inte som Catchcam fångade den disken. Och här har vi den. Ja, men titta. Oj, oj, oj. Det och kanske det var för att den tog i grenen där som man slog ut med händerna. Då. Om man såg det, menar jag, från 10. Ja. Ja, han ligger ju bara där, en och en halv meter från korgen kanske. Det är... Man är lite lurad här av redigeringskillen. Mm. Ja, Max får vända lite lågt. Men ser ut att ha bara en 3-4 meter för ett par sen. Yeah. Men det här är Robins putt för birdie. Ja visst, så snyggt. Mm. Ja, det här är inte långt. Nej, och det här är också för en eventuell birdie. Precis, hans sjätte om den sitter. Jajamän. De tar reda på vad alla heter. Det heter ju Turkey, sen tar det slut. Ja, precis, det har vi ju precis konstaterat. Ja, det finns nog lite mer, men de kändes lite... B. Ja. Mm. Ja, Max räddar sitt par. Ja, ja, då ska Christian bara täppa i sin birdie här. Mm. Trots att han var lite besviken på som det såg ut att han ryckte på axlarna och... Ja, ja men precis, precis. Kanske var bra att den tog den där grenen. Ja. I och med att den eftersom disken landade så fint, menar jag sen. Precis. Tre birdies i alla fall, Christian, Linus och Robin. Mm. 28 under för Christian och Linus och Robin lite efter då. Ja. Hål 13, 234 meter par 5. Mm. Det är väl ett av banans enklaste hål sett till startfältets skåler så. Och parsättningen då. Ja. Ja. Och här finns det iglar att hämta. Vi fick inte se någon runda 2 där. Och nej, inte runda 1 heller för den delen. Nej. Våra juniorer som spelade SM här, de var ju nosa på den där igeln mer eller mindre hela tiden. Ja, så vi faktiskt får se här. Nu är det finalrunda. Och de hade det med respekt, det hade de inte riktigt. Juniorerna. Nej, alltså, det de... var fullt ös. Ja. Och det gillar vi såklart. Ja, det är men kul. Nu är det finalrunda här, så vi får se. Det kanske... Det är nu de stora bössorna plockas fram här. Och det ser ut som det. Oj, vad fint. Det där var väl modell Magnum kan vi väl säga. Ja, och mitt på fairway också. Vilken alltså placering. Ja. Här har vi en till som kan kasta långt. Ser bra ut. Ser väldigt bra ut. Ja, lite till höger. Mm. Om man jämför med Linus disk så... Men ligger ändå helt öppen. Ja, liksom, så det finns väl en mer eller mindre en... Vad blir det? En hajserväg om man kastar backhand fram därifrån. Eller en hajser om man är forehand. Christian, så det går lite lågt, va? Väldigt lågt, ja. Ja, det har behövt lite mer längd. Mm. Därifrån precis ligger han ju ändå helt öppet. Så att jo, han, birding absolut kan ju... Och birdie, det ska nog inte vara några konstigheter därifrån, tänker nej jag. Max går brett. Den där... Den där är och liksom slickar ja, fairway kanten där hela vägen. Helt sjukt, ja, att faktiskt han inte tar i någonting där. Jag tänkte detsamma. Men, någon centimeter ifrån hur många men, grenar oj, som helst. Där han måste få duktig spin på disken. Ja. För den höll ju linjen absolut mer eller mindre hela vägen. Ja. Utan, och det var inte mycket fade på slutet. Ja, häftigt.
Christian och turnar över den där. Det där blir nog rätt så bra, va? Ja, där har vi disken. Ja, det är helt okej. Den där ligger bra där. Mm. Absolut. Jag tänker bara för att få fram disken till ett bra birdie-läge. Ja, oja, oja. Vi ser hur offensivt Robin tänker gå här. Den här ser lite overcooked ut, va? Ja, tog högt också. På någon gren där. Borde inte vara orimligt att kunna dribbla fram någonting därifrån. Nej, men Max, det var hans... Det var hans andra, ja. Ja, det var det, ja. Max då. Oj, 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 det ser bra ut. Ja, det här ser... Den tar ju inte någonstans. Oj, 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 oj. Jag tänkte snart ta den i ett träd eller någonting, men nej, den hittar ju sin... Han hittar den perfekta vinkeln på där också. Den går liksom svagt Anheuser hela vägen fram till korg och fejdar ingenting. Nej, det var riktigt snyggt. Otroligt snyggt kast. Linus då? Ja, du. Ja. Ja, nästan. Okej då. Han parkerar den lite närmare. Får hjälp av en stubbe. Är det någon bredd närmare än Max där kanske? Ja, det är helt galet. Kast, alltså. Ja, imponerande. Mm. Det är Christians tredje det här. Mm. Ja, då. Det där är ett väldigt fint inspel från honom. Yeah. Får vi hoppas att Robin har något vettigt här nu då? Jo, men det här ska man ändå kunna göra någonting med, tänker jag. Då är det här Robins tredje. Ja, absolut. Jag vet inte om jag har räknat till fyra. Ja, det är det fyra. Jag är inte helt säker. Vi fortsätter att räkna. Ja, så vi fortsätter räkna här. Tre eller fyra kast innan. Då är det fjärde eller femte. Oj. Oj, vad långt den gick. Mm. Jag tänker underlaget är ganska skippvänligt. Ja, men precis. Här är det inte mycket som sätter stopp på disken. Nej. Nej, du har nog rätt. Det var hans tredje det där. Det var hans tredje, fjärde och sen det här sista som han kastade. Femte. Var det femte, ja. Man blir så lite förvirrad när det är så många kast, menar jag. Ja, precis, precis. Ja, synd där för Robin. Precis. Då tappar han ju några värdefulla kast på sina motståndare då. Ja, tyvärr. Men Max, en eagle. Amen. Snyggt. Och även Linus Karlsson. Mm-hmm. Två tapp in eagles på hålet. Det är helt vansinnigt faktiskt. Och Christian fick ju sin birdie då. Precis. Och en oturlig bogey där på Robin. Och det gör ju att han tappar duktigt på Linus som nu har 30 under. Christian Bengtsson gick han ju om också. Ja, och Max har nu jobbat sig i kapp Robin här faktiskt. Snyggt jobbat. Det händer grejer. Det gör det. Hål 14, 91 meter par 3. Ja, är väl i grund och botten ett relativt enkelt hål skulle jag säga, men det är den här upphöjda korgen då på slutet som ändå på något vis kryddar hålet lite grann då med lite svårighetsgrad extra då. Men lägger man sig nära så sådär, ja. Så är det ju lugnt. Bra förklarat. Ja. Och bra visat av Linus ja, då. Ja, precis. Så att, ja. Ja, han gjorde ju innan hål 13 Linus alltså 6 birdies på raken. Nu gjorde han ju en eagle. Mm. Så att han har en bra streak. Ånga på rätt okej får man säga. Ja, ganska va. Max lägger den där högt och hoppas väl på att den där bara ska dimpa rätt ner mot korg nu då. Ja, det gjorde den. Jättebra kast från Max. Mm. Här har vi då Christian. Jag tänkte säga att nu har Max kommit igång, men jag ser att här fram i hål 14 så har han ju gått på fyra hål, fyra under, så att det är, han är igång. Ja, han är definitivt. Men å andra sidan, när man spelar mot såna här spelare, då måste man vara igång hela tiden. Så är det. Och alla spelar ju väldigt, väldigt bra nu. Där ser vi att Christians disk dimper ner i vattnet. Ja, det var första gången som jag såg någon gå obelång. Ja, faktiskt. Här har vi Robin då. Se om man kan reparera nu från hål 13 då. På samma höga linje som Max.
och ligger nog typ på maxdisk skulle där bakom den där upphöjda korgen. Ja. Och här har vi då Christian från OB-linjen för att rädda par. Och lite publik också. Oj, aj, aj, aj. Får en lite halvlång retur också där. Mm, får ju fortsätta så. Mm. Ja, det är bra. Ja, det löser han ju. Får med sig bogeyn tyvärr. Snopet åka på en bogey. Precis. Där ser vi. Ja, Robin och Max Diska låg ruggigt nära varandra. Det är riktigt hög kvalitet på spelet. Ja, ja, det är ruskigt nivå på spelet. Det är så kul att se de här grabbarna verkligen leverera alltså. Precis. Man kan ju tycka att de krånglar och grejer och har sig. Men är du med vad jag menar? Men de krånglar och grejer mot varandra. Ja, ja, ja. På en helt annan nivå än vad Joe är. Ska man säga? Vanliga. Ja. Är du med vad jag menar lite grann? Ja, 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 verkligen. Mm. Verkligen. Det här är bland det bästa vi har i Sverige. Så att det är bara att se och njuta. Precis. Och det var ju birdie på Linus, Max och Robin. Mm. Tyvärr en bogey på Christian. Så nu är det separation mellan honom och Linus. Ja, nu börjar ju Linus skaffa sig en sån här lite små kämpig ledning gentemot de andra. Alltså. Och den är inte lätt att ta i fatt. Nej. Det var hans vilket jag sett många gånger. Ja, hans sjunde birdie också. Ja. Hål 15, 92 meter par 3. Precis. Spelas i den här vad jag gissar är en gammal väg, men det kan vara något helt annat också. Men ser ut som det i alla fall, så det är nog rätt. Spikrakt och öppet. Ja. Oj. Ja. Var det spikrakt och öppet, då vill Linus Karlsson gärna ha en birdie. Ja. Eller ett ace kanske. Ja, eller där ja. Max tror jag kastar sensei här. Lägger över den lite på flex. Se om den här jobbar sig tillbaka. Vad gör den här du? Ja, vad fint. Alltså, det är ja, ju... det är... Mm. Discgolf-poesi vi bevittnar just nu. Ja. Ja, Robin känner direkt att den där kommer att gå höger och det gör den också. Men den kommer ju ändå ut helt okej, faktiskt va? En hel del framåt också. Jag trodde den där skulle bara tvärdö där, men den jobbar sig lite grann där. Ja, det är nog en putt, men lång skulle jag gissa. Ja, men precis. Mm. Men jag tänker, de här är ju på sån nivå så att chansen är ju större för dem att de får i. Aj, aj, aj. Mm. Ja, lite... Så vi går in i samma träd som Robins disk gick in i, men inte lika bra reaktion. Nej. Jag tror att han har en putt här också, men den är också ganska så lång va? Eller? Jag tror det. Ja, det han ser ut att göra sig redan med för ett kast. Så en... ja, ja, okej. Okay. Ett approach-kast. Ja, det var längre än vad jag trodde. Mm. Ja, det är ju viktigt att Christian håller jämna steg med Linus. Om det ska bli någon kamp, tänker jag, om första platsen. Ja, men precis. Precis. Oj. Nej. Den blir lite kort där. Ja. Men han stod lite tråkigt till också. Mm. För när han släppte disken, det såg ut som att han tappade balansen lite grann faktiskt. För par. Det är för par, ja. Mm. Viktigt sådant. Och det löser han. Jo. Par för Robin också. Mm. Ja, det är ju bara 3 hål kvar efter det här. Det är det. Så att... Bra birdie på Linus. Ja. Så nu ska det ju mycket till. Att det ska ändra sig vem som ska vinna. Ja. Faktiskt. Är jag lite kaxig när jag... Ja, Linus Karlsson nu med sin birdie 32 under. Christian Bengtsson 28 under, 4 kast. Men Max har ju... Ja,
Max är ju bara ett kast efter Christian. Går ju ruskigt bra just nu alltså. Ja. Så det här är mycket spännande. Ja, hål 16, 69 meter par 3. Ja, hålet som Max aceade runda 2. Ja. Högt en icekast med putter tror jag där vi kommer få se här från samtliga spelare. Mm-hmm. Om då ingen chockar och går den där smala vägen där. Nej, den där vägen. Egentligen skulle vi åka dit och prova. Ja, men bara för att. Ja, ja. Ja, det är ju... Men man ser ju, det är en björk där. Det är ju hur mycket hack som helst i den. Så den prövas nog rätt så ofta den där isen. Men... Ja, det tror jag med. Ja, ja, ska se. Linus disk fick vi inte riktigt veta var den hamnade. Så det ska bli spännande. Mm. Ska vi se om Max kan kopiera sin ace-linje. Ja. Han står definitivt och tittar på den i alla fall. Ja. Mm. Här kanske vi får syn på någon disk någonstans. Nej, den stålar ut ganska tidigt där och går rakt ner. Ja. Jag tror har en väldigt bra väg fram till korgen. Men birdie-putten är nog jättelång, skulle jag gissa. Mm. Robin då, löser du det här? Det här går också väldigt högt. Kommer, oj, jag syns att han kommer igenom. Vilken trist kick han åker på där. Det såg ut som han skulle komma igenom faktiskt. Så att, den såg ut att kunna bli hur bra som helst den där. Mm, tråkigt att se. Yeah. Det är viktigt Christian, här nu för Christian att han får fram disken till otroligt fint birdie-läge igen. Där. Oj, oj, oj. Vilket kast alltså. Det där. Sen det är det näst bästa kastet vi sett på hålet kan man säga. Ja, faktiskt, faktiskt. Ja, ja. I och med att Max gjorde ace under runda 2. Det ska bli kul och intressant att se var Linus disk ligger. Ja, bra försök. Mm, verkligen. Här har vi Robin då. Mm. Lite kort. Det är ju ett rörigt läge också. Här ser vi Linus ligger ju inte superkul till heller. Ja, alltså, det såg rörigt ut. Ja, det gör ju det. Men kanske får du upp den över den där... Ja, där, precis. Över den där granen. Det där, eller han går för den där. Ja, det gjorde han säkert. Han tycks ju gå... Han går nog det i princip för allt, skulle jag gissa. Jag har inte sett honom lägga fram många grejer. Par för Max. Ja. Där är det... Birdie på Christian. Väldigt, väldigt snyggt. Han tog in ett kast i alla fall. Ja. Men han behöver ju ta in 2 kast någonstans. Mm, det är ju det. Och samtidigt sen... som Linus behöver liksom coola ner sig lite grann. Ja, precis. Ja. Det där coolheten vet jag inte riktigt. Eller coola ner sig. Cool är han ju, men... Ja, ja. Men... Ja. Tre, Anna och jag, Linus ligger nu 3 kast före. Ja, men precis. 32 under. 32 under. Christian par, tog in ett kast här nu, 29 under. Mm, mm. Hål 17, 141 meter, par 4. Ja, även som en lite luftigare variant av hål 11 kan man väl säga. Ja. Det gäller att placera sig bra på första kastet för att sen ha en fin spelväg höger upp mot korg. Är det 100-110 meter? Ja, något sånt kan det nog vara fram till sweet spot. Och det är väl också precis som på hål 11. Det gäller att inte gå för långt här på första kastet då. Nej, precis. Christian kastar en väldigt fin turnover där. Kanske gick lite aningen tajt, höger. Ja, precis. Går lite för tajt, men har nog en helt okej forehand-väg där, gissar jag. Men det är ju... kan vara svårt att se också från det perspektivet vi såg då. Mm. Det finns ju väg fram till korg från högersidan. Det har vi ju sett tidigare. Ja, oh, absolut. Om man inte hamnar för långt in höger, såklart. Linus då. Är på någonting där. Tar stopp ganska så tidigt där. Ja. Mm. Bjuder in Christian lite grann tycker jag. Ja. Vi kan väl hålla tummarna. Att det blir lite, liten det blir lite spännande avslutning här. Ja, med betoning på lite då. För att... Max håller på att drutta på ändan där. Men han håller sig upprätt i alla fall. Det är bra. Mm-hmm. Ja, det här kommer bra fint. Där har vi sweet spot.
kanske inte riktigt 100, men 99,7 typ. Ja. Ja, det där är ruggigt bra kast alltså. Det är... Fin vinkel in mot korgen där han också. Han har en simpel liten hopput fram och sen kan han lägga i sin birdie hur enkelt som helst. Ja. Jättesnyggt. Oh, vad oj, högt. Vad händer här? Det ser ut som Robin... Han gick ju ner så mycket i... Ja, det är något som händer där ja, i släppet. Såg där. Inte riktigt. Nej. Vad det var för någonting... Och Linus, han går ju för green. Försöker. Går högt här. Ja. Men det där blir tajt alltså. Men nu ligger han ju bra till för att kunna liksom lägga fram något mot korg där. Som det är hans disk som ligger här uppe till vänster. Får en skymt av honom precis ute i vänsterkanten. Där ser vi Linus gula disk då. Ja, och precis som du sa Henrik därifrån så är det inte supersvårt att få in disken mot green. Den där såg ju så bra ut, men det är lite för mycket fart bakom den där. Men... Och bakom disken så ser vi ju tians ja, fairway. Exakt. Men tight. Fortfarande ett väldigt tjusigt kast från Christian där. Han skulle varit häftigt om han den hade landat rätt. Ja. Hans putterkast är ju så sjukt bra alltså. Ja, Robin där är på någonting. Ja. Och Max för sin igelchans. Ja. Han går säkert före. Ja, det gör han. Det gjorde han ju. Tjong rätt ner på korgtaket. Ja. Ja, varför inte? Ja. Oj. Det var bra försök det där också. Offensivt bid av Robin där för att få med sig en birdie. Men kommer ha en kort liten tap in för paret istället. Ja, här ser vi det. Det var faktiskt till och med kanske ännu lite bättre läge än vad jag trodde först. Där. Oh. Oj, oj, oj. Vad nära. Nu är två av tre har ju korgträff. Ja, den här korgen har det hett om öronen just nu faktiskt. Ja. Det här är Christian då för birdie va? Jag tror det också, ja. Mm. Den där korgen är lite omutlig tycker jag. Ja, den behöver någon prata lite... Prata lite förstånd med den här korgen. Ja, släppa i lite mer grejer. Ja då, den där hänger han dit säkert ändå. Mm. Ja, det är bara Max som har birdie-chansen kvar här. De andra har kastat lite för mycket redan då. Ja. Jajamensan. Ja. Bra, Max. Han börjar ju närma sig andra platsen faktiskt, Max. Ja, nu får Christian se upp här inför hål 18 faktiskt. Så lite spänning är det i alla fall. Ja. Och det ser vi ju här. Max Rigitnik då. Och birdien då. 28 under. Ett efter Christian nu. Mm. Och då Linus... har vi det här korta lilla hål 18 kvar. Ja, spännande hål. Mm. Linus har inte mycket att göra åt i nuläget. Hål 18, 77 meter par 3. Precis. Så längden är inga konstigheter men det är ganska smalt. Och sen är det att det stupar av bakom korgen där då. Mm. Så det är ju att gå för birdien här. Det kräver ju rätt så mycket mod kan man väl säga från tiden. För att är man lång där då blir det inte kul alltså. Men jag tänker att man jagar man och vill behålla sin placering så har man väl... Ja, oh, inte... Vad ser vi här nu då? Oh, vad händer? Stossar om den där stannar där precis bakom då är, ja, det finns en är liten... officiellt Max Rigitnik min idol. Ja, jag tror att det finns någon liten, ja, liten avsats så... bakom där. Vilket... En liten hylla. Så att sjukt säga. Kast. Och det här sätter ju press på Christian också. Ja. Och vad gör han här då? Han kastar sådär bra. Han svarar ganska bra på det där kastet. Yep. Ja, det här är helt galet hur bra de spelar. Alltså, jag är helt förstörd där. Ja, häftigt att se. Och Linus, han behöver ju inte egentligen göra så mycket mer än att...
placera disken. Nej, han skulle ju kunna köra två hopputtar och sen lägga i. Ja. Här, han har ju så pass stor ledning så han behöver inte göra något spektakulärt. Nej. Ja, åker på en liten träträff där, men det är ju av elementärt intresse då. Det, saken är ju redan klar för hans del, men exakt. Silverpengen däremot, den är inte på något vis avgjord än, vem som ska få hänga den runt halsen då. Robin får över den här lite mer. Ah, lite trist reaktion på det där. Det var ju en rot där som gjorde att disken tog stopp och kickade lite vänster där. Och in i träd och tillbaks då såklart. Men är det här första gången vi ser Linus lägga fram? Ja. Ja, typ. Typ. Vi tror det i alla fall. Ja. Nej, det gjorde han osäkerligen. Nej, men det där är liksom hålla på och stöka där och försöka gå för någon spektakulär putt. Det är ju helt meningslöst för hans del. Så det... Robin då. Ja, då han går för det. Definitivt ett bid. Ja. Och då ser och vi att han är inte? Där nere. Nej, men precis. Han ligger ändå en hel del efter i nuläget. Mm. Och där nere är han. Det här är en ganska stöddig parputt faktiskt. Men ja, den sätter han. Titta. Det gjorde han. Snyggt. Snyggt. Väldigt fin avslutning. Robin. Tänkte man kunde få stilpoäng för vissa grejer. Ja. Och en G-slow såklart. Oh. Ja, men ändå visst par, men han avslutar ju supersnyggt. Ja. Ja, där nere var Max. Det, som du ser, det finns ju lite här, man ser nere i bilvokanten. Ja, men Men genom att han var i backen innan, hade han bara gått förbi den där hällen helt, då hade han kunnat ligga väldigt långt där nere. Men... Ja. Han är likadant, det får med sig en birdie i alla fall. Jajamensan. Ja, Max har väl spelat helt okej på back nine får man väl säga. Det får man säga. 8 under på 9 hål. Ja, det är skapligt faktiskt. Ja, det är helt fantastiskt. Ja, det är helt vansinnigt. Ja. Christian i. Ja, birdie på honom också. Och här har vi då helgens vinnare, Linus Karlsson. Nöjd. Ja, och det ska han såklart vara. Har ju spelat som vanligt jättebra. Så. Ja, ja. Men ser vi att det var Christian och Max som fick med sig varsin birdie. Mm. Max kom inte i fatt Christian utan stannar 29 under. Christian 30 under. Robin 26 under. Och vinnaren Linus Karlsson på 32 under. Ja. Det är ju... Ja. Lite prisutdelning. Precis. Christian Bengtsson på tredje plats. Eller? Ja, han sa så. Okej. Okay. Då har vi nog någon från Chase Card. Kan jag... Vem är det som har jobbat sig upp då? 158 kast! Dennis Augustsson! Jajamensan, Dennis. Mm-hmm. Han har drömt till med en grym sista runda. Ja. Ja, det måste han ju ha gjort. 157 kast. Linus Karlsson! Och Linus. Ja. Som får kliva upp på stenen istället för på en liten trälåda. Ja, precis. King of the hill. Ja, så kan man också säga det. Ja, vad häftigt. Värdevinnare. Oh ja. Ja, Linus Karlsson högst upp. Dennis Augustsson tvåa och Christian Bengtsson trea. Men vi fick ju se en med två sista rundorna. Lead card. Ja, de har, det har varit helt otroligt spel alltså. Så jättekul tävling det här. Ja, vi tackar för oss. Mitt namn är Anders Olsson. Och jag är Henrik Nordberg. Så vi hörs. Det gör vi. Hej, hej. Hej.